ett dygn efter terrorattentatet i London gick IS ut med ett pressmeddelande, ett kortfattat pressmeddelande om att det är en grupp ur dessa krigare som står alltså i pressmeddelandet har utfört det här terrordådet. Alltså IS avvaktade minst 24 timmar innan de gick ut med det pressmeddelandet och tog på sig ansvaret för terrordådet i London. Sen dess så har det inte kommit ut någon mer uppgifter från IS detaljer alltså om attentatsmännen, identitet och så vidare, utan det är bara det står i pressmeddelandet att IS har lyckats att utföra ett terrordåd alltså i London och att och de tar på sig ansvaret för det här dådet. Ska jag påpeka här att timmar före terrordådet och uppmanade IS alltså sina sympatisörer runt om i världen om att utföra ett terrordåd med enkla medel som skåpbil, lastbil, pistol eller knivar. Och direkt efter terrordådet så gick de ut och hyllade terrordådet alltså med kampsånger och bilder alltså från som sändes alltså av internationella tv-kanaler som BBC och Al Jazeera från London. Men de avvaktade IS avvaktade 24 timmar innan de tog på sig ansvaret för det terrordådet. Du säger att de har gått ut och uppmuntrat till såna här attacker. Vi har också rapporterat tidigare om att IS uppmuntrat till attacker under just Ramadan. Varför gör man det? Det är en symboliskt laddad alltså månad så att säga. Alltså Ramadan är faste månaden alltså för muslimer, helig månad. Och IS har ju lättare att uppmana sina medlemmar att offra sina liv under Ramadan. Alltså, det har ju religiösa skäl och förklaringen till det här med liv och död, paradis och så vidare. Så det är lättare för IS att få sina medlemmar att utföra blodrätter och offra sina liv under så här högtider som faste månader Ramadan. Det är den förklaringen. Samtidigt så vill IS också förstås visa att de har sympatisörer runt om i världen som de kan aktivera när de vill, vad de vill. Särskilt alltså under heliga högtider som fast i månaden Ramadan. Vi har ju också här under gårdagen och dagen kunnat rapportera om att den brittiska polisen gjort flera gripanden. Under söndagen grep man 12 personer i östra London och nu under natten så kan man också ha slagit till mot flera adresser. Hur stort kan det här nätverket vara så att säga? Det är en vanlig åtgärd av brittisk polis att arrestera alltså misstänkta personer, alltså personer som kan ha varit i kontakt med de misstänkta terroristerna som dödades alltså igår i London. Så det är en vanlig säkerhetsåtgärd av brittisk polis och vilken polis som helst alltså skulle kunna agera precis på samma sätt efter varje terrordåd. Men det behöver inte betyda att de som sitter nu arresterade alltså hos polisen i England har någon koppling till terroristerna, utan det kan vara så här släktingar eller vänner till terroristerna som de inte hade någon aning om vad de här terroristerna hade planerat för att utföra så att säga. Så det är en vanlig åtgärd som polisen brukar ta efter varje ett sånt attentat. Hur stort nätverket kan vara? Vi vet att IS och Al-Qaida har många sympatisörer i Storbritannien och i Frankrike. Vi vet alltså många medlemmar, flest utav de IS-medlemmarna i Europa som har anslutit sig till IS i Syrien och Irak kommer från Storbritannien och Frankrike. Så det är inte så överraskande att IS lyckas att skicka in 3 medlemmar samtidigt för att utföra ett enda terrordåd alltså i London. Så Storbritannien och Frankrike är länder där IS har många sympatisörer och vilande celler. Det här nätverket är stort utbrett runt om i världen. Så det är inte någon överraskande att det här sker i London. Och det som polisen gör nu, det är bara en vanlig åtgärd. Och det skulle inte överraska mig om samtliga som är arresterade nu efter förhör släpps. Eftersom IS brukar utföra kliniska terrordåd alltså. Så att polisen inte, alltså de terrorister som har utfört sådana här terrordåd inte har involverat andra människor som polisen kan komma åt så att säga. Utan de utför det här terrordåd, bara den här cellen och sen hela cellen dödas, sen är det över.
Så det blir alltså en tuff uppgift och uppmaning för polisen, utmaning för polisen att kunna hitta folk som har hjälpt de här terroristerna i England.